Klass 2 har varit i ishallen. Vi fick lära oss åka skridskor bättre. Vi blev trötta. Vi fick lära oss en ny sång på matten. Vi kollade på vinterfåglar. Vi har skrivit om rinden. Vi har gått på tyggejakt. Vi har gjort det mysigt i kapprummet. Vi har haft teater på engelska. Vi fick klä ut oss. Vi har haft bild. Vi gjorde bubbelmålning. Oj, vad häftigt. Vi blåste bubblor. Så här blev resultatet. Det här är mina bilder. Have a nice weekend! Goodbye!